Hej och välkommen till 4Sounds sommarrea-video. Vi har samlat här på väggen massvis med härliga hårdrocksgitarrer. Olika härliga sköna färger och sådär. Och dagen till ära så har jag med mig en expert på detta som kommer från slätten. Och han heter Simon Diamond. Jag lämnar över ordet till dig här så du kan presentera de här instrumenten. Fabulous! Ska jag börja prata då, eller är det du som frågar grejer, eller? Jag kan säga, vad är det för... Vem är du förresten? Vem jag är, det... Det tycker jag att vi tar senare, så. Det tar vi senare? Ja, men. Du är en rocker, det syns ju direkt. I'm a rock'n'roll. Som ni ser på väggen här så har vi ju väldigt mycket goa 80-talsinspirerade instrument. Allt kommer ifrån Superstratan. Det var ju här det började. Man tog en gammal gubbig Stratocaster och gjorde om den så att den blev mer rebellisk. Vanliga modifikationer då på dem är att det kanske sitter humbuckers istället för trötta single coil-mickar. Och det sitter kanske ett Floyd Rose istället för ett vanligt 2-punkts eller 6-punkts gammalt Fenderstall. Så man kan dive-bomba och göra andra coola grejer. Är det de som kallas för Pink Floyd ibland? Pink Floyd-stall är en god grej. Det är ganska typiskt utseende för en sån här sorts gitarr kan jag tycka. Det är liksom skrikiga färger, en kontrast mot Sunburst, svart och vitt och allt det här tråkiga som man har sett. Det är en riktig revoltprodukt det här. Charvel, det är sånt där många som är födda på 80-talet och framåt, de vet knappt vad det här är, men det här är ju vrölcoola och vrölbra gitarrer. Var man kanske ungdom på 80-talet så var ju varenda gitarrgud i princip frontad med något liknande. Charvel, Hamer, Kramer eller sån här coola grejer. Vilka körde med Charvel då? Det är en bra fråga. Charvel och Jackson var ju samma där ett tag. Vilka tänker man? Warren DeMartini kanske? Rat? Det är coolt. Ja, det är fan, Rat. Ja, men det är det. Vi som sagt har hängt upp en hel radda här med härliga instrument som får oss att flyga tillbaka till 1984. Och det är goda dealar också, va? Ja, det är ju jäkligt goda dealar. Grejen är att skiten ska bort. Det är det som är grejen, va? Jag måste ha pengar till en ny peruk så att allt ska bara bort. Vad är det för en ny färg eller? Det är en ny färg med lite blonda extensions i. Oh. Som är inspirerad av Kiki Danielsson. Som sagt, nypris nästan 10 000 kronor. Nu säljer vi ut det här för netto plus moms, mer eller mindre. Så istället för 9 000, 6 000 kronor. Istället för 9 här, 6 och 5. Den här har ju en flame top. Den blir lite mer expensivo. Tjusig. I det läget. Som sagt, det är nästan alltid som ni ser här. Det är maple neck, det är feta bandstavar. Det är liksom jävla räsegura liksom. Det är riktigt, riktigt gött där. Det är lite feta gött. Band och lite platt och lite sådär. Det är lite platt och lite feta band. Och det är liksom om alla får 10 starköl av 10 starköl möjliga. Naturligtvis. Vi kan gå vidare här då. Här har vi ju... Ja, vi har en till där, precis. Det är också liksom en superstrata, fast i en lite kanske ännu råare form. Man har en humbucker, en single-coil, fast stall, gemensam volym och en treläge switch här. Inget Floyd, ingenting, bara en lite punkigare variant nästan av superstratan. Och den har istället då låsbara, wow, så. Låsbara stämskruvar. Mm. Så att det är också så här, som ett verktyg, som ett verktyg så får ju den här... Hur många burköl får den? Den får ju också 10 ljumna Sofiero naturligtvis. Det är liksom inget att snacka om. Ja, sen ska man ju ta sig an färgen då, men vad fan, det kan man väl göra? Ja, för 1000 efter 10 burköl. Sånt här precis, har man bara svart på sig ja, så alltså... bär ju det här upp otroligt bra. Ja, det ser funkar så bra ut. Med en härlig röd King Diamond-logga. Mycket bra. Ja, vi går vidare. Och vi har lite lägre prisklasser också. Precis, det har vi. Allt behöver inte kosta skjortan. Vi har lite Jackson också som vi behöver snurra och rulla på liksom. Och de har ju ett jätteprisband naturligtvis som alla andra. Instegsmodellerna, de här Dinky, finns från i det här fallet av 1500 spänn. Det får man inte många starka för, men du får en gitarr, banne mig, en blå metalgitarr. Mm. Det är bara löp och köp. Mm. Annars kommer någon annan göra det. Det här är vi kanske också, vi hoppar till den här gula här, Taxi Cab Yellow, HSS Floyd.
Ja, det är ja, precis. 1986 i... Precis. Sharkfin i lägg och liksom. Det skulle nästan ha varit reverse hockeyklubba på det också, så hade man ju svimmat av nostalgi. Samma sak, det är nypris, drygt 6000 kronor, 4,5. Fantastiskt bra gitarr. En jättefin Jackson med fast stall också här. Alla vill inte ha Waka Waka Rag Row, den spaken där, utan ibland kanske man vill ha något. Faktum är att det blir ett lite annat, om man är lite mer kompig av sig så blir det lite annat riv i kompet när man har fast stall. Det blir liksom ett tajtare, snabbare sound, medan Floyd kan bli lite mer käring så va? Mm. Och det är inte alltid man vill ha det här, utan man vill ha mer gobbe. Mm. Precis. Käring. Saken är klar. Flying V har vi här till exempel. King V heter det när båda de här fallossymbolerna är symmetriskt lika långa. Randy Rhodes heter den, när den ena fallosen är lite mer blygsam. Den andra är jättestor. Mm. Också två fantastiskt coola gitarrer till väldigt förmånliga priser. 3000 kronor. Woo. Och 6,9 istället för 10 000 kronor drygt. Den är ju skitcool. Den är verkligen Randy Rhodes. Vem var det då? Randy Rhodes, det var min farsas halvbror. Asså? Nej, det var det inte. Asså? Men det var en hel del lite kort... Och löja saden. Ja, precis. Ja, det var ju Ozzy Osbourne gitarrist naturligtvis, det känner ni alla till. Han dog i en flygplansolycka, väldigt olyckligt. Väldigt liten herre. Men med flinka fingrar och gött sinne för fruntimmer och alkohol säkert. Ja. Vi hoppar vidare hit. Den här har vi faktiskt, ibland gör vi så dumma grejer. Den här har vi precis fått innanför dörren. Och ändå hamnar den på den här reaväggen. Det är ju väldigt, väldigt knasigt. Och det här måste ju vara en av de kanske vackrare Charles vi har haft på länge. Får tankarna liksom att dra lite till, med till Music Man och sådär. Och det är kolsvart greppbräda, quiltad blå topp, vita bobbins, fast stall. Låsbara stämskruvar. Fabulous. Ja, en beauty. Kan man stå för att man gillar Steve Lukather? Ja, då är det bara att komma in och köpa den här. Vi dömer ingen. Det gör vi inte. Det gör vi inte. Fantastisk gitarr. Steve till Stefan Kiki. Lukander, ja. På med koruset bara så kör vi. Så vi hoppar bort. Ja. Ja, någon på Jackson här också. Ja, det vi kan hoppa på. Ska vi se här. Just det. Vi kan ta den här. Vi börjar här borta. En Ibanez. RG-modell gjordes i samproduktion med Jam-modellerna, alltså med Steve Vais signaturmodell, så att de här är lite liksom vi kan inte säga att Steve Vai har varit med och gjort det här kanske, men det ligger där och töjer ifrån den eran där liksom. De har ju nästan sett exakt likadan ut i 30 år och då har man ju ändå gjort någonting rätt. Och den här är ju skitcool i färgen tycker jag. Jag vet inte vad vi kallar den här för riktigt faktiskt. Men vi kan kalla den för apelsinjuice blandat med starköl. Det kan vi kalla den. Kan vi kalla den för. Här har vi även deras lite mer, vad ska vi säga, de har ju naturligtvis en modernare serie också. Så det här är väl någonting som går under deras lite mer moderna. Är den här som vi kallar för Slattex eller? Heter den Slattex? Ja, det är var rätt. Asvårigt. Mm. Ja. Har den en lite sluttig halsinfektion? Precis, den har lite sluttigare upplägg i så. Mm. Skithäftig. 5000 spänn, rock'n'roll, EMG-mickar, dest. Här! EBH, Wolfgang. EBH känner alla till kanske Edwin Halen. Han har ju bollat sitt varumärke fram och tillbaka bland olika varumärken hit och dit. Och nu har han bestämt sig för att... Nu jobbar han under Fenders flagga, men under sitt eget varumärke, EVH helt enkelt då. Det finns ju Asien-producerade instrument och det finns naturligtvis amerikanska instrument. Den här är ju då helt enkelt lite snedig, så att den är byggd i Asien då. Vad ska man säga? För de här pengarna, 3 och 5, så är det väldigt, väldigt mycket gitarr för pengarna. De har samma gamla klassiska komfort, små nätta halsar, pigga i liret, fryntliga sådär. Det är en riktig räsegura. Jättefin, röd. Han är ingen bjäs för Helen kanske i storlek. Jag vet inte. Inte jag heller. För jag har inte träffat honom. Inte jag heller. Nej. Här. En likadan variant som den här lila som vi kollade på här uppe tidigare då, fast i svart helt enkelt. Så om man vill vara lite mer true så kan man köpa den i svart då helt enkelt. Cool. 5 och 9. Saken är från. Vad är det? Har vi något där? Ja, här har vi. Oj.
Den känns inte riktigt som att passa in just där, eller? Nej, den kändes... Den kändes otroligt gubbig. Mm, den går bort. Här har vi en RG8 då. 8, för de som tycker att det är alldeles för enkelt att spela med 6 strängar och känner att man behöver lite mer utmaning och tycker att 7 är lite för enkelt då, så finns det gitarrer nu med 8 strängar. Ja, det säger vi om det. Ibanez 2620, Prestige-modell från Ibanez. Prestige, alltid byggt i Japan. Som sagt, om man inte har testat så mycket Ibanez, så kan man, även om man känner att man inte vill ha råd eller kan lägga de här pengarna, så ska man testa Prestige-modellerna, för då kommer man liksom på varför folk har använt Ibanez i alla år. De kan bygga fantastiskt fina instrument. De har ju ett lite liksom modernare grepp kanske än vare sig Gibson och Fender har liksom, men herregud, de har ju ett jättefint stall med jättemånga fina gitarrister, och det hade de inte haft om de inte hade gjort underbara gitarrer. Så här, istället för 15 000, 9,9 med hardcase, multitool, goa grejer. Japansk alltså. Japansk, ja. Precis. Nu får du flytta på John Scofield där. Ja, det är det det är. Eller jag vet inte, tusan. Nej, jag vet inte. Han får inte vara med i alla fall. Nej. Här, igen då, återigen, samma som den, fast svart, som ni ser. En lite punkigare superstraten, jag vet inte om vi fick till det. Basa, vad har vi att säga om det? Ja, det är väl för de som tycker att det är för svårt med elgitarr helt enkelt. Då finns det 4 strängar. Mm. Ja, jättefina. Dimension-basarna, Fender gjorde ju ett vågat beslut där och fick arbeta in en till modellbas. Det finns jazzbas och p-bas. Och sen så får man för sig att man vill kasta in D-bas. Det är ändå rätt kaxigt. Det har väl inte riktigt fest än sådär. Men det kommer säkert. Man ser ju att de jagar liksom lite Music Man-publiken sådär. Jättefina instrument. Inget ont om det, så att säga. Men nu då? Ja, nu då precis. 14 000 kronor istället för 20 000 kronor för ett amerikanskt byggt superhelt exemplar. Alternativt 6 och 9 för det här som är... Är det Mexiko eller? Ja, ja Mexiko, precis. Istället för över 10 000? Ja, precis. Istället för 10 så betalar man 7 där. Så att det är ju fantastiskt mycket pengar för att få väldigt, väldigt fina instrument. I synnerhet kanske en femma som är lite mer så ett komplementinstrument. Där kanske man inte är sådär vrölpeter med att det står Music Man eller sådär. Fantastiskt bra. 7 strängar där på. Inte heller kanske... Tusen är Matifi. Precis, jag står... Bit med underläppen för att inte säga något negativt här. Men en 7-strängad Les Paul. Det är ju coolt. Ja, det är coolt. Och det är en bra prislapp på det. 5000 spänn. Han spelar i Duran Duran va? Han spelade med Duran Durans brorsa From Dan to Dan. Yes. Matifi, nej jag kommer faktiskt inte ihåg. Trivium. Motherfucking Trivium. Trivium från Partille. Det var väl det vi hade i Metal Way, eller? Mycket bra. Du, fanns har vi inte en något begagnad PRS där borta som också kommer gå på rea? Det kanske kommer göra, det vet jag. Det är du jo, men den ska jag sätta på rea som fasen. Priset återkommer vi till, men den kommer bli synnerligen billig. Precis. Och det här är ju lite bra också. Music Man är ju jättebra. Först, det är ju ingen Music Man. Nej, vad pratar vi om? PRS? Ja, precis. PRS är naturligtvis lite bättre. Är det 10 burköl av 10 på den också? Det är 10 gömna burköl, garanterat. Tack så mycket. Hej!